Almedalsveckan den pågår ju för fullt och tidigare ikväll så stod Liberalernas partiledare Johan Persson på scen för första gången. Partiet vill satsa 2,5 miljarder kronor på speciallärare under nästa mandatperiod. Liberalerna arbetar för att ge elever som behöver hjälp extra stöd för att klara målen. Vi vill att det blir 1,000 fler speciallärare i Sveriges skolor under kommande mandatperiod. De behövs varenda en. Mm. Nu ska vi över till Visby, till Katja som är på plats. Precis, för ikväll är det Sverigedemokraterna och Liberalernas tur att debattera här i Almedalen. Och det är två partier som numera är överens om ganska mycket. Kärnkraften, NATO-frågan, mer pengar till polisen, till försvaret. Och framförallt så vill de ju byta ut statsministern efter valet. Men i migrationsfrågan står de långt ifrån varandra. Välkommen Jimmy Åkesson. Tack så mycket. Och välkommen Johan Persson. Tack. Jimmy Åkesson, ni vill stoppa asylinvandringen. Men ni har i en kompromiss med Moderaterna och Kristdemokraterna gått med på att den asylrelaterade migrationen ska stramas åt till EU:s miniminivå. Mm. Är det förhandlingsbart? Jag tycker inte att det här är något läge att dra en massa röda linjer. Jag vet att Johan och Liberalerna gör det hela tiden, men jag vill inte göra det. Men det är klart att jag ser det som oerhört osannolikt att sånt som vi nu har förhandlat oss fram till under ett antal år, ska vi riva upp det och börja förhandla igen? Nej, jag tycker naturligtvis inte det, utan det är, för oss är det grundläggande. Ska vi få till det här maktskiftet? Ska vi få till en migrationspolitik som faktiskt fungerar långsiktigt? Då är EUs miniminivå ett absolut minimum för vad vi måste komma fram till. Nu lät det som att du drog en röd linje här, men vi ska inte kalla det röd linje. Men nej, jag kallar inte det röda linje, jag kallar det bara självklarhet. Ja, Johan Persson, i höstas så ville ju inte ni ställa er bakom den här uppgörelsen. Det var ju en budgetuppgörelsen som var då. Är du beredd nu att skriva under på att asylinvandringen ska ner till EUs miniminivå? Vi hade ju för inte så länge sedan ett gemensamt förslag från Liberalerna som Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna och Moderaterna anslöt sig till. Det var ju när vi behandlade migrationslagstiftningen i Sveriges riksdag med ny migrationslag när den tillfälliga skulle upphöra. Då var ju vi kritiska från Liberalernas sida för att det behövdes ytterligare åtstramningar. Till exempel vad gäller försörjningsförmågan innan man får ta hit människor som anhöriga. Mm. Eller men vet du vad Johan Persson, nu är du på väg åt ett helt annat håll. Nej, det är inte jag. Så då var vi tydliga med att det här var vi eniga. Sen har Sverigedemokraterna en annan position såklart, men då var vi eniga, så jag tror att vi kan bli eniga igen. Ja, men min fråga var ju om ni kunde tänka er att skriva under på. Liberalerna tycker att vi ska stå upp för asylrätten, och det måttstock som vi har använt i andra sammanhang, det är att vi ska ligga möjligtvis på europeisk genomsnittsnivå, det vill säga mycket, mycket lägre än idag. Nu kan vi konstatera att med den gällande lagstiftningen som gäller just asylinvandring, så är vi ganska nära miniminivån. Däremot kommer det många människor som invandrar till Sverige fortfarande som anhöriginvandring. Så det är en ganska stor del av dem som kommer till Sverige idag som får stanna. Det är väl lite det här som är problemet någonstans. Att jag är ju rädd för att när Liberalerna nu kommer in i det här samarbetet, vill riva upp sånt som är nödvändigt, då kommer det att göra det här samarbetet sannolikt lite, eller till och med kanske mycket sämre. Vi har en lång väg att gå här och vi måste få ner invandringen. Det duger inte, som Johan Persson säger här, med en genomsnittsnivå i EU. Det var för länge sedan möjligen som vi hade klarat det. Men så som Sverige ser ut idag, då måste vi mycket, mycket lägre ner. Vi måste tillämpa den EU-lagstiftning vi är bundna av på absoluta miniminivån. Det är min övertygelse. Till och med det är sannolikt för generöst. Men vi måste åtminstone ner till det som är möjligt lagmässigt idag. Ja, nej, men, vi tycker ju inte exakt så. Nej, men däremot är ju vi tydliga med att vi måste reformera migrationslagstiftningen så att det som vi vill skärpa från Liberalerna och som vi hade stöd av tre andra partier förut, det kommer vi genomföra om vi får väljarnas förtroende. Mm. Sen är det ju så att andra vill gå ännu längre, men vi är liberaler, vi ser att vi har ett ansvar att ge skydd till människor som verkligen har asylskäl som är på flykt. Så det är klart att här kan vi tycka olika och det är ju helt uppenbart. Vi ska försöka konkretisera här, Jimmy Åkesson, den här miniminivån då. Vilka reformer behövs för att nå dit, tänker ni? Ja, framförallt så handlar det om att den som söker asyl i Sverige måste kunna styrka sin identitet. Den som söker asyl i Sverige ska inte ha sökt asyl i något annat land, utan Sverige ska vara första säkra land.
Och om man inte uppfyller det här så ska man kunna direkt avvisas. Det är väl de enskilda åtgärder som är viktigast, menar jag. Permanenta uppehållstillstånd ska avskaffas helt och hållet. Och en lång rad andra saker som är möjliga att genomföra utan att ge sig på asylrätten, som är viktig inte minst för Liberalerna, och utan att ge sig på EU-rätten. Utan det här är vad vi kan göra idag, och det har vi sagt att det kan vi gå med på i ett sånt här samarbete. När du hör de här reformerna, Johan Persson, är det någonting som ni skulle kunna... Ja, men jag måste väl ändå gå tillbaka det här med asylrätten, för det är ju inte bara viktigt för Liberalerna. Det vet jag också viktigt för Moderaterna och Kristdemokraterna. Och jag är ju glad att Jimmy Åkesson har sträckt sig så långt. Det gör ju att man är mer mogen och man är mer ansvarsfull mot de människor som har haft oturen att födas på en annan plats i världen och faktiskt helt oskyldiga till det förtryck de är utsatta för. Men vi vill ju se en stramhet när det gäller att möjligheten att kunna komma som anhörig i vandring. Vi vill ha stramare regler för de undantag som ändå finns, som gör att vi idag kanske ligger då närmare det här europeiska medlet än det europeiska minimumet. Det vill säga att man ska ha så att säga synnerliga skäl till humanitära undantag istället för särskilda, för det är starkare. Så att där vill ju vi strama åt, men det är ju bara att konstatera att vi är ju bildade av helt olika skäl, våra partier, och jag har en mer öppen attityd. Men jag tänker ju aldrig backa på de krav, och som jag tycker vi verkligen måste ta tag i direkt i september. Det är ju integrationsfrågorna, som människor lär sig svenska och människor kommer i jobb. Får jag bara stoppa lite där. När du hör Johan Persson här, ser ni några förutsättningar att kunna vara med i samma regeringsunderlag? Nej, men jag vill ändå säga så här, det stora problemet med Johan Persson, det är att Johan Persson har partikamrater. Därför att han kan jag är glad att jag har några stycken. Ja, du har några, men tyvärr för många. Men du kan stå här och säga en massa bra saker. Sen så kommer du tillbaka till ditt parti och till landsmötet, så har du inte stöd för det här. För ni har fortfarande en oerhört splittrad partiapparat, en oerhört splittrad medlemskader. Så att, egentligen spelar det inte så stor roll vad Johan Persson lovar, som jag ser det idag. Vi vet inte ens om Johan Persson får sitta kvar efter valet när han ska väljas på riktigt. Så att det är väldigt, väldigt, väldigt osäkert just nu. Det sker ju en ganska kraftig valutvärdering den 11 september. Ja. Det kommer att gälla både Jimmy Åkesson och Johan Persson, kan jag säga. Så kommer nog båda våra partiorganisationer att ställning. Ja, jag vill väl inte ge mig in i någon dråkur med Jimmy Åkesson här, men det är väl klart att det är inte jag som hela tiden i mitt parti måste utesluta medlemmar gång på gång på gång för att de har konstig syn på män som slår kvinnor eller att de misstänks vara ryska spioner. Så det är liksom, vi har partibeslut på partiråd och på landsmöten, och den politik som jag nu redovisar, den ligger fast. Sen finns det de enskilda som kan tycka att det är för tufft, men det här är ett brett stöd hos liberaler runt om i landet för att vi ska ha den politik som kommer vara stramare än den som regeringen för idag. För sossarna hade ju en ganska bra ingång i migrationsutredningen, men sen sålde de ut sig till Miljöpartiet och till Vänsterpartiet och till Centerpartiet. Tyvärr långt ifrån tillräckligt. Min poäng här är ju att även om nu Johan Persson skulle stå här idag och säga att ja, men vi kan köpa den här nivån, vi kan gå till EUs lägsta miniminivå, så finns det en överhängande risk för att när de sen har landsmöte i höst så kommer partiet att säga nej, nej, nej. Och då spricker ju hela samarbetet, och det får ju inte ske naturligtvis. Det får bli slutordet. Jag tackar er så mycket för att ni kom hit, Johan Persson och Jimmy Åkesson. Tack. Tack. Ja, hörni, man kan väl konstatera att det kan bli en lite knivig regeringsbildning om högerpartierna skulle få en majoritet i riksdagen efter valet. Men det här kan ju Mats Knutsson utveckla mycket mer, tror jag. Välkommen. Tack så mycket. Vi börjar med debatten här. Vad stack ut? Ja, men att i grunden har ju, och det är ju ingen nyhet, Liberalerna och Sverigedemokraterna helt olika ingångspunkter i migrationspolitiken. Nu låter det ju ändå på de här som att det finns ändå ett... De har kommit överens tidigare om grunddragen. De kan kanske göra det igen för att kunna då få till stånd ett regeringsskifte. Men det är samtidigt så finns det ju en uppenbar risk för båda partierna att det här kommer att föda nya konflikter. För vi vet ju att inom Liberalerna, en stor grupp inom Liberalerna, vill ju absolut inte samarbeta med Sverigedemokraterna och se migrationspolitiken och Sverigedemokraternas migrationspolitik som det viktigaste skälet till att inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Så det här kan skapa nya konflikter. Ligger det någonting i det Jimmy Åkesson säger här? Att han gillar Johan Persson och han litar på honom men inte på hans partikamrater? Jag tror att han gillar Johan Persson. Och vi ska komma ihåg att Johan Persson har hela tiden haft en ganska öppen inställning till
samarbete med Sverigedemokraterna till skillnad från flera av sina partikamrater. Så för Johan Persson är det här steget inte lika stort att ta som det är för många andra inom Liberalen. Mm. Och om då de fyra partierna till höger skulle få majoritet efter valet, hur stort hinder i vägen kan migrationsfrågan vara då för Ulf Kristersson? Ja, den kan vara en stor fråga i och med att det här som många av konflikterna finns mellan just Liberalerna och Sverigedemokraterna. För tittar vi på de här två regeringskonstellationerna som vi ändå ser nu, alltså de rödgröna på ena sidan och det här blocket mer till höger, så är det just spänningarna mellan Sverigedemokraterna och Liberalerna som kan bli det stora problemet för Ulf Kristersson. I och med att ska han kunna få en regeringsduglig regering så måste de här partierna göra upp med ett ganska brett program. Och det handlar inte bara om migrationspolitiken, det handlar ju också om till exempel biståndet, där de i grunden har helt olika syn på politiken. Så att just relationen mellan Liberalerna och Sverigedemokraterna blir ju knäckfrågan som Ulf Kristersson måste kunna hantera om man ska kunna leda en regering efter valet, om nu valresultatet ger honom den möjligheten. Precis. Tack så mycket, Mats Knutsson.